Rögle i 2-0-ledning alltså efter första perioden. Det är när vi ställde väldigt mycket frågor med tanke på hur det ser ut senast. Vi ska få lite svar också från en hemmaspelare. Viktor, en tuff match senast, en tuff start nu. Vad upplever du? Vad händer för er? Men jag tycker att vi är otroligt slarviga med pucken i uppspelsfasen. Det känns inte så att vi får någon fart alls i spelet och mer eller mindre blir uppkäkade över hela banan. Så vi får ingen rytm i spelet. Vi får aldrig fast pucken i anfallszon och liksom, det är dit vi vill, det är där vi är bra. Så att, det finns mycket att göra bättre här. Hur är känslan kring att kanske nästan att ni är ute och jagar situationer? Att ni kommer från en svagare match och vill kliva in på ett helt annat vis? Och nästan feltajmar mycket i ert spel just nu? Ja, men exakt så. Tycker jag att vi jagar när vi inte riktigt har hugg på dem, vilket gör att de kan egentligen bara vicka bort första gubben och sen så är det ett hav bakom oss. Så att, vi måste liksom lugna ner oss lite grann och liksom välja tillfällen när vi går. Då går vi på riktigt och då ska vi känna att vi har hugg. Har vi 20 meter i närmsta back, då är det ingen idé att åka och jaga han, utan kom tillbaka, håll ihop laget, var tajta så att de inte kommer igenom mittzon så jäkla enkelt. Var du orolig för att det var en femma? Nej, egentligen inte. Tycker att ganska vekt gjort av han. Jag tycker att han det känns verkligen som att man ser mig och tycker att han bara liksom nästan välter framåt. Jag tycker att han borde liksom stå upp lite mer i ändå slutspel. Får räkna med att det kommer en smäll där. Tack så mycket, Viktor. Tack, Viktor. Tack. Ja, får räkna med att det kommer en smäll där, säger Viktor själv. Hur ser ni ut på situationen som domarna valde att granska? Ja, den är sen tycker jag lite grann. Det är väl ända. Det är ingen superkraft in. Nej. Den är sen, den är mot sargen. Ja, en tvåa. Det kan jag köpa i så fall, men inget mer heller. Och anledningen till att det blev lite oro i Rögle, det var ju att det blev en femma på Dennis Eberberg matchen innan för tackling rakt in i kroppen. Så det är det som ställer till det lite grann såklart i bedömningen. Men är den där tacklingen också ett resultat, lite det du var ute på, att man åker och jagar, ja, det, man är pressad, man vill in i situationen? Det tror jag absolut det är, att man kommer från en svag insats, man vill visa sig själv, laget och publiken att nu är vi här ikväll och det blir att man kliver upp på en sån situation där han kanske inte egentligen behöver göra det. Och som man själv är inne på, att de blir lite ihåliga, de jagar på situationer de inte ska jaga på, så att Rögle tar ju sig igenom mittzon på väldigt bra sätt flera gånger där Färjestad är lite utspridda.